Hovrätten skärper straffen för tre män som dömts för människorov och flera våldtäkter mot kvinnor i Malmö. Bland annat ska en kvinna ha tvingats ner ett soprum i stadsdelen Holma där hon bundits, hotats med pistol och utsatts för upprepade våldtäkter. Vid fritagningen sköt polis en av männen i benet. Två av männen är bröder och döms till 9 respektive 4,5 års fängelse, den tredje till 5 års fängelse.